Välkommen till Tegelsmåla kyrka idag på andra söndagen i advent. Ämnet för dagen är Guds rike är nära. Den här gudstjänsten är inspelad och sänds över nätet. Och du hittar den på Wendel Tegelsmåla församlings hemsida. Och där finns det en länk som du kan klicka dig vidare på. Dagens kollekt går till Mariadöttrarna i Vallby. Det är en stiftskollekt och det går bra att betala med Swish till nummer 123 401 5459. På meddelanderaden så skriver du vilket datum det gäller och att det är Tegelsmåla kyrka. Vill du följa med i dagens texter så hittar du dem på sidan 1266 i psalmboken. Och nu läser vi från första årgångens texter. Nu tänder vi det andra adventsljuset och sjunger sedan psalm 109. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. I Psaltarpsalm 139 står det att mörker må täcka mig, ljuset omkring mig blir natt. Så är inte mörkret mörkt för dig, natten är ljus som dagen, själva mörkret är ljus. Idag
Och andra dagar in i advent 2020 är livet en kamp för många i vår församling och i vår region, vårt län. Det kan kännas mörkt och kallt och oroligt, ensamt. Men för Gud är allt det mörka bara ljus, värme och förlåtelse. Själva mörkret är ljus. Om du sitter hemma ensam framför en skärm så är du inte ensam ändå. Gud är större än tiden och finns hos dig nu. Vi ber bönen om förlåtelse högt tillsammans. Gud, jag är delaktig i världens synd och bekänner nu inför dig den synd jag bär ansvar för. Förlåt mig i Jesu Kristi namn. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Och vi ber tackbönen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Dagens gammaltestamentliga text är hämtad ifrån Mika, kapitel 4. Den dag ska komma då berget med Herrens tempel står där orubbligt fast som det högsta av bergen, överst bland höjderna. Folken ska strömma dit, folkslag i mängd ska komma och de ska säga: låt oss gå upp till Herrens berg, till Jakobs Guds tempel. Han ska lära oss sina vägar, hans stigar vill vi följa. Till från Sion ska lag förkunnas, från Jerusalem Herrens ord. Han ska döma mellan alla folk, skipa rätt bland mäktiga folkslag i fjärran. De ska smida om sina svärd till plogbillar och sina spjut till vingårdsknivar. Folken ska inte lyfta svärd mot varandra och aldrig mer övas för krig. Var och en ska sitta under sin vinstock och sitt fikonträd och ingen ska hota honom. Herren Sebaot har talat. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Och nu sjunger vi psalm 111. Era hjärtan för Gud och hör andra advents heliga evangelium. Så skriver evangelisten Matteus i 21 kapitlet. Jesus sa till sina lärjungar:
tecken ska visa sig i solen och månen och stjärnorna. Och på jorden ska hedningarna gripas av ångest och rådlöshet vid havets och vågornas dån. Människor ska förgås av skräck i väntan på vad som ska komma över världen. Till himlens makter ska skakas. Då ska man få se människosonen komma på ett moln med makt och stor härlighet. När allt detta börjar, så räta på er och lyft era huvuden, till er befrielse närmar sig. Han gav dem en liknelse. Se på fikonträdet och alla andra träd. När de börjar knoppas, då förstår ni av er själva att nu är sommaren nära. På samma sätt vet ni när ni ser detta hända, att Guds rike är nära. Sannerligen, detta släkte ska inte förgå förrän allt detta händer. Himmel och jord ska förgå, men mina ord ska aldrig förgå. Var på er makt, så att inte era sinnen fördunklas av omåttlighet och dryckenskap och livets bekymmer. Annars överraskas ni av den dagen som av en snara, för den ska komma över alla som bor på jorden. Håll er vakna hela tiden och be att ni får kraft att undfly det som väntar och kan stå upprätta inför människosonen. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Irma och Gustav kommer in från laggården och alla korna är nymjölkade. Och nu ska det bli gott med en kaffetår på morgonkvisten här vid kaffebordet. Och de slår sig ner i tidig 1900-tals miljö. Kopparkittel, spröda kaffekoppar med fat och nystöpta ljus i ljusstaken. Det ligger fint virkade och broderade dukar på bordet. Grisen har fått mat, extra mat där och omsorg i laggården, berättar Gustav. Grisen ska ju slaktas nästa vecka och bli julskinka. Det är alltid lite svårt. Och Irma virkar mormors rutor och Gustav kardar ull. Plötsligt får Gustav och Irma syn på en massa barn som sitter där i stugan, konstigt klädda som om de vore från framtiden. Märkligt. Och nu tar Gustav fram den nya bibeln som ser ganska gammal ut i barnens ögon fast den är ny. Och Irma och Gustav läser högt om Jesus för barnen, som nog tänker att de hamnat 100 år tillbaka i tiden. De sitter stilla och lyssnar. Nu undrar du och ni kanske vad det här är för berättelse. Det är ingen berättelse alls. Det hände där jag arbetade fram till för 5 år sedan i Gribbelunds kapell i Täby. Gustav spelades av Kjell som var präst där och Irma spelades av mig. Vi hade adventsvandring för förskolebarnen som fick lära sig genom upplevelser om kyrkans tro och tradition och historia. Och förstås var alla gestalterna från julevangeliet med. Mamma Maria, bonuspappa Josef, Jesusbarnet själv, herdarna och värdshusvärdarna. Det mest spännande var förstås, förutom Jesusbarnet, de 3 visa kungarna som lyckades lura kung Herodes och därmed räddade livet på Jesus. Nu tänker jag på allt som ligger framför oss. Trots allt kommer julen snart, även om det är en ganska svår tid nu. Men därför är julen ännu mer efterlängtad. Dopp i grytan, inlagd sill, julskinka och pepparkakshus. Som det måste te sig alldeles fantastiskt för barnen. En glimrande julgran med ljus i grenarna. Julklappar med vackert papper och fina snören som ett paradis. Som ett Guds rike hemma
i vardagsrummet. Du måste skicka en önskelista. Kanske är det den vanligaste meningen just nu släktingar emellan. När de pratar i telefon eller skypar eller facetimar. Ses fysiskt, det kan vi inte göra så mycket nu mellan hushållen. Min önskelista kan göras kort. Fred i världen. Med tillägget ingen mera covid. Oavsett kort eller lång variant så står det alltid på mina önskelistor. Lev livet levande, grönt och skönt, så mycket det bara går. Vad står det på dina önskelistor i år? Det finns en vacker bild med tre enkla meningar på som griper tag i mig. Som jag hittar hemma. Texten lyder på engelska. Sky above me, earth below me, fire within me. Så står det på min önskelista. Himmel ovanför mig, jord under mig och eld inuti. En låga av Guds rike. Inte förrän på 300-talet började julen firas i romerska riket. Himmel, jord och eld var synnerligen närvarande. På Jesu tid så firades bland annat den romerska högtiden, den obesegrade julen, solens högtid, den 25 december. För solen är tecknet het som eld på himlen. I solen och månarna, i månen och stjärnorna och på jorden. Där ska vi leta efter tecken, säger Jesus i den eskatologiska texten i Lukas evangeliets 21 kapitel. I eskatologi betyder äran om de yttersta tingen. Då när Kristus Messias ska komma tillbaka på ett moln med makt och stor myndighet. Då när världen som vi känner den ska gå under och Guds rike en gång för alla upprättas på jorden genom Jesus, räddaren av hela kosmos. Och lärjungarna måtte ha häpnat när de hörde Jesus tala om det som ska komma. Ja, de får nu veta att de ska tyda tecknen då himlens makter ska skakas. Då himmel och jord ska förgå. Men aldrig Jesu ord. Håll er vakna och be att ni kan få kraft att stå upprätta inför människosonen, säger Jesus till dem. Lärjungarna måste undra, för precis innan har Jesus sagt något helt annat. Nämligen att Guds rike finns inom er. Kristendomen är paradoxernas religion. Det betyder samtidigt inom dig och samtidigt framför dig. Ett mysterium. Vi återgår till önskelistan. Där vi nu skriver. Hjälp oss förstå Guds rike allt mer. Vi önskar oss att alla ska smida om sina svärd till plogar, till plogbillar. Och sina spjut till vingårdsknivar. Att skörda vindruvor med. Det är ett Guds rike som vi alla kan vara med och bygga. Och sen önskar jag mig fortfarande ett par nya handskar. För jag har 7 vänsterhandskar och en högerhandske i hallbyrån. Här i församlingen har vi också julvandringar för barn om Jesu födelse. I år blir det utomhus. Det blir annorlunda. På avstånd och utan elever. Istället filmas allt och visas i skolan för eleverna. Det är traditioner som är viktiga att upprätthålla särskilt i svåra tider. Då behöver vi platser att hämta kraft ifrån. Som Gustav och Irma som jag berättade om här i början. De har sin hörna. Där de läser Bibeln och ber om söndagarna som ett eget Guds rike hemma. Det behövdes då. Det behövs nu. Det räcker med ett kors och ett ljus. Kanske en bibel och en psalmbok. Ja, så har du ett Guds rike hemma i vardagsrummet.
Hemma hos mig finns en plats som sonen kallar för Heliga byrån. Den fungerar som en kraftstation. För den här gudstjänsten fortsätter hemma hos dig hela dagen och ännu längre. Den fortsätter och den ger dig kraft. Bibeltexter, böner, välsignelsen, predikan och allt som rör sig här i gudstjänsten. Allt det bär du med dig i din vardag. Den här dagen, den kommande veckan. Gudsriket är nu nära. Bara 17 dagar kvar till julafton. Så gör klart julskinkan. Lägg fisken i lut. Gör julkrubban klar. För himmel, jord och eld läggs på en bädd av halm. Var inte rätt, det finns ett hemligt tecken. Ett namn som skyddar dig nu när du går. Din ensamhet har stränder in mot ljuset. Var inte rädd, i sanden finns det spår. Han älskar dig, han väntar dig ikväll. En kväll där du förstår hans hemlöshet och hur han längtar efter dina steg från evighet. Har han stämt möte här? Var inte rädd, det finns en mörklagd hamn. Du ser den inte nu, men färdas dit. En dag ska du bekänna högt hans namn, hans kärleksfrid som stämmer in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket. På tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda. Uppstigen till himmelen. Sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida. Därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige ande. En helig allmännelig kyrka. Det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så ber vi kyrkans förbön. Gud, du kommer till oss med ljus och hopp mitt i pandemi och mörker. Hjälp oss att låta ditt ljus lysa genom oss.
Gud, vi ber för den tid vi har framför oss. Förberedelserna inför jul och den ovisshet vi lever med. Vi ber för det vi vill och det vi kan. Vi tänder ett ljus och ber. Gud, se till hela jorden, att vi sköter om den och att alla vi som lever av den får vad vi behöver. Gud, kom med nåd, kom med fred, kom med ditt rike. Gud, kom med helande och läkning för alla sjuka och för hjälp till alla som ligger för döden. Vi tänder ett ljus och ber. Gud, i din skapelse lever vi. Hjälp oss att se din vilja i våra liv, hoppet, möjligheterna, nåden, när det känns hopplöst och svårt. Vi tänder ett ljus och ber. Kom med värme i tomheten. Med tro på att viruset ska bli besegrat. Tack för det liv du ger oss, Gud. Tack för det som gått före oss. För livet vi lever nu, för alla våra dagar och timmar och minuter. Och för liv som kommer i framtiden. Låt adventsljusen brinna i oss och för oss i denna advent. För en ny tid, för en friskare och helare värld. Gud, låt ditt rike komma. Amen. Då ber vi den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Så sjunger vi psalm 736. Hjärtan emot välsignelse från Gud. Herren välsignar er och beskyddar er. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin frid och fred.
I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud, det är advent och än en gång ska jorden få höra änglasång. Ja Gud, du ger oss kraft. Du ger oss ljus och värme. Nu får vi gå från denna gudstjänst och sprida kraften, värmen och ljuset vidare. Amen.